Hej! I dagens Skogen och kapitalet så pratar vi om konjunkturen i skogsbranschen. För ett par veckor sedan så tvingades Södra varsla 200 anställda och innan det så var det Billerud som varslade 600 anställda. Med oss i studion idag så har vi Christian Nilsson, analytiker på Skogsindustrierna. Varmt välkommen. Tack så mycket. Ulf Aronsson, reporter på ATL, och jag heter Cecilia Adolfsson och jag är reporter och programledare på EFN Ekonomikanalen. Ja, det är flera stora sågverk och skogsindustribolag som varslar. Hur mår svensk skogsindustri och varför? Vi får väl säga att branschen mår rätt så dåligt just nu. Det är ett väldigt ansträngt läge. Vi ser att, som du nämner här, flera bolag har det rätt så tufft. Och det kanske också är en vändning som vi har sett under senaste halvåret. Ska man sammanfatta vad det är så är det väl egentligen en avmattad efterfrågan, men kanske ännu mer så också ett väldigt högt kostnadsläge. Man har haft väldigt höga kostnader och en osäkerhet kring hur efterfrågan utvecklas helt enkelt. Därför försöker man nu anpassa sig inför hur ska framtiden se ut och vilken produktion behöver man ha då helt enkelt. Men vad tror du? Kan det bli fråga om nedläggningar, strukturförändringar inom sågverksbranschen? Som du nämner så har vi ju sett att det redan finns flera varsel eller indikationer på att man vill förändra sin produktion. I dagsläget så finns det väl inga direkta faktorer som pekar på att men nu skulle liksom en förbättring kunna komma. Utan här får vi nog vara förberedda på att det kommer att bli sämre innan det blir bättre igen. Och det är lite svårt att se exakt när ska vändningen komma i dagsläget i varje fall om vi tittar på läget här och nu helt enkelt. Har du några tankar? Det är väl det här, det är lätt att säga att, eller det blir lite svepande att säga låg efterfrågan och att det går att specificera faktorer som gör att det just nu är trögt. Ja, absolut, men samtidigt så är väl kanske svaren där också rätt så svepande och det handlar ju i grund och botten om en världskonjunktur som stapplar, som inte riktigt vill återhämta sig efter de här problemen vi har haft. Och där vi har haft en förväntning, när vi gick in i året här nu så förväntade jag mig att men det här kommer vara ett år som bara taktar upp till att komma tillbaka till en normal konjunktur igen. Men sen har vi haft situationer med tullar från USA som har fått spridningseffekter som har drivit på andra förändringar i handelsflödena etc. Och hushållen i Sverige och hushållen globalt, men alla känner den här osäkerheten och ingen vågar riktigt satsa på att konsumera eller på att öka tillväxten etc. Så att det kanske är ett svepande svar det också, men det är ju liksom den här världskonjunkturen som är egentligen det som hämmar skulle jag säga. Ja, tack. Kan du beskriva lite, vad sa du? Så det följdeffekter eller sidoeffekter av tullarna? För jag tror i den breda rapporteringen så kanske man har sett att det kommer lite tullar här och där. Hittills har ju både trävaror och massa då som produceras i Sverige inte varit drabbade av de där tullarna, men vi påverkas ändå. Hur då? Ja, men på trävarusidan framförallt så har vi haft en respit i ett halvår här ifrån april. Då var ju trävarorna helt och hållet undantagna ifrån importtullar in till USA. Och det var ju för att USA själva identifierat att detta är en resurs av nationellt säkerhetsintresse. Har vi inte trävaror och import av trävaror så kommer vårt land ha problem. Sen har de ju kommit fram till att de ändå ska ha en tull på global import av trävaror. Den landade på 10%, vilket ju blir lägre än de här 15% vi ser annars från Europas del. Men de har också identifierat på massasidan. Där har vi en liten annan situation. Där hade man tullarna tidigare, men nu under hösten så har man konstaterat att vi behöver nog faktiskt fortfarande importera en del massasortiment eller en del massa kvaliteter. Och därför har man gått ner och satt 0% på dem. Så i dagsläget är det så att flera av de sortimenten som är viktiga för Sverige att exportera till USA, men de har fått 0% i tullar då. Och sen som tillägg då så är det ju så att på papper och kartong och de här andra som inte är identifierade som trävarorna eller som de här massakvaliteterna, men då har vi då i dagsläget 15% på exporten till USA. Sen brukar jag, och det kanske jag ska passa på att tillägga här också då, att men det här är ju en import som i grund och botten betalas av importören. Självklart är det så att det här drabbar svenska bolag. Inte minst i det kortsiktiga perspektivet här och nu. Vi ser att det är pressat
Ovanpå det så får man en tull här och nu. Det kanske är fortfarande varor som håller på att levereras, är i transit, som inte hade en tull på sig när de skickades, men som har en tull på sig när de kommer i land och sådär. Oerhört pressat här just nu. Det här blir liksom någonting som läggs ovanpå det. I grund och botten så tror jag ändå att det är den amerikanska konsumenten som kommer att behöva betala mer för de här tullarna som de har lagt på sig själva helt enkelt. Men det styr väl också om övriga handelsflöden, alltså sådana som har tidigare exporterat till USA försöker hitta andra marknader för att komma undan tullarna så att säga. Ja, men vi ser många följdeffekter av det här och som sagt var den övergripande slutsatsen från vårat håll har egentligen varit att tullarna kommer i grund och botten amerikanska konsumenter behöver betala själv. Oron vi har är ju på trävarusidan väldigt tydligt att kanske är det så att de lägger fällben för sig själva, amerikanerna. Kanske är det så att de skadar sin egna ekonomi rätt så mycket helt enkelt. Och att den totala efterfrågan minskar. Och att det därför blir problematiskt för svensk export till USA. Men sen har vi den tredje delen som är lite det du är inne på här. Och det är ju att det vi egentligen ser som det stora problemet med den här utvecklingen. Det är hur påverkar USAs handelsrelationer alla andra handelsrelationer runt om i världen? Ja, för det var min nästa fråga faktiskt. Så det var, och här har vi börjat se de här spridningseffekterna. Vi ser att USA och Kina har en handelskonflikt där de har ökat tullarna mellan varandra. Och att det i sin tur ger en spridningseffekt mellan Europa och Kina. Och att det är liksom de här störningarna av de totala handelsflödena är egentligen det som oroar oss allra mest. Alltså vi är en oerhört exportstark nation, exportstark näring och bransch. Vi exporterar 85% av det vi producerar. Det är jätteviktigt för oss att de globala handelsrelationerna fungerar. Din fråga var egentligen kring handelsflödena, men här ser vi ju tydliga sådana exempel där exempelvis då massaexporten ifrån USA in till Kina har minskat kraftigt. Det har påverkat flödena i viss mån kanske positivt här och nu. Vi har kunnat upprätthålla våra massaexport till Kina. Kanske lite mer än vad vi hade förväntat oss om inte USA hade varit aktiva där. Men vi ser också att nu kommer istället då en flod av papper och kartong från Kina som liksom flödar in i Europa som vi inte alls hade varit vana med sen innan. Jag tänkte att jag förklara det lite grann. Om vi pratar om kartonger och förpackningar. Ja. Vilken betydelse har Kinas allt större marknad i Europa? Om du förklarar hela kedjan där, hur det hänger ihop. Ja, men det vi ser egentligen om vi tittar på en balans i Europa så är det så att vi är egentligen vana vid att producera mer än vad vi konsumerar själva inom Europa. Vi är vana vid att exportera en del av papper och kartong och förpackningar till andra marknader globalt sett. Inte bara för Sverige utan som Europa som helhet. Där Kina är en av de marknaderna. Nu har man sett en utbyggnad av den kinesiska produktionen. Man har förväntat sig att efterfrågan globalt sett ska öka. Man har kunnat börja producera mera själva. Här ser vi då att i och med att de här nya anläggningarna har kommit online relativt nyligen i en situation där efterfrågan är lägre, då har vi helt plötsligt fått ett överskott i Kina helt enkelt. Och det här överskottet som finns här och nu, det flödar då in till Europa. Ofta kanske till en lägre kostnad som vi har svårt att konkurrera med. Och i detta läget här och nu där konjunkturen är relativt svag, då kanske det då lägger liksom ett extra steg av press på den europeiska marknaden så att säga. Och därför går det trögt för kartong och förpackningar? I Europa, absolut. Globalt sett också. Men ska vi fundera på vad är det som är drivande här? Alltså essensen över det som blir viktigt att fundera över är detta konjunkturberoende eller är detta en strukturell förändring? Och majoriteten av effekten vi ser nu kanske ändå hör ihop med konjunkturen och konjunkturläget vi har här och nu. Den stora frågan är detta någonting vi skulle se även i en god global konjunktur? Men där är kanske frågan fortfarande lite öppen. Men vi ser ändå att skulle liksom den här tillväxten man hade förväntat sig komma tillbaka och den globala efterfrågan komma tillbaka, men då kanske det igen skulle kunna bli någon form av balans. Men det kommer egentligen bara sätta tryck på situationen här och nu som är pressad
Den kommer fortsätta vara pressad innan vi ser att den globala ekonomin tar fart. Men borde inte en ständigt växande näthandel och shopping alltså öka efterfrågan just på förpackningar då? Absolut, och det är ju det man har haft i bakhuvudet när man har gjort de här investeringarna från kinesiskt håll. Man har förväntat sig att efterfrågan ska öka och öka och öka. Och det har den ju gjort också. Men just nu när vi ser ett tapp i den globala konjunkturen, då får vi liksom en stabilisering eller en minskning här och nu. Sen får vi ju se när ekonomin kommer tillbaka igen, när hushållen vågar lita på de ekonomiska förutsättningarna och när vi liksom ser att vi kommer tillbaka till ett normalläge. Och här hade man ju kunnat hoppas att vi skulle vara där, och man hade kunnat hoppas att vi skulle kunna säga att ja, men bara det här löser sig så kommer den här situationen uppstå. Men jag tror att det är så mycket oro uppbyggd i det ekonomiska systemet just nu. För man vet inte riktigt vad kan vi förvänta oss att USA ska göra. Vi har fått en hel del klarhet. Men är det verkligen färdigt? Är vi verkligen liksom i mål med vad som kommer hända där? Och vi kanske bara har börjat se de första effekterna över vad kommer det här få för spridningseffekter mellan USA och Kina, Kina och Europa. Och vad får det för effekter? Så jag tror tyvärr att här finns en hel del oro kvar framöver. Även om jag hoppas att vi kan överkomma den så snart som möjligt. Liksom. Mm. Du nämnde, eller du delade in problemet eller den svaga marknaden i två delar så att säga. Dels konjunkturellt och dels strukturellt. Mm. Om nedgången inte enbart beror på konjunktur, vilka är i så fall de strukturella faktorerna och hur kan de utvecklas framöver? Ja, men den strukturella faktorn här är väl om man har historiskt sett eller liksom i närtid tagit investeringsbeslut i ett antagande om en ekonomisk tillväxt. Man förväntat sig att en tillväxt ska ske. Den tillväxten har uteblivit. Stora frågan blir nu hur lång tid tar det att komma tillbaka till den nivån. Alltså det handlar inte bara om att tillväxten i procent ska komma tillbaka, utan vi ska även hämta ikapp det man har förlorat under de här åren. Och är det så att vi landar på samma procentsats i tillväxt eller hamnar vi 0,1% under, ja men det gör rätt så stor skillnad på totalen. Och det skulle kunna påverka utbud och efterfrågan strukturellt sett då så att säga. Så det är väl den stora frågan som i dagsläget egentligen är rätt så svår att besvara. Vart kommer vi att landa? Och det är väldigt många antaganden kring den globala ekonomin och den globala konjunkturen man behöver få grepp om innan man vet svaret på det. Jo, du nämnde också alldeles inledningsvis högt kostnadsläge. Och för de flesta skogsindustrier är ju råvaran den största utgiftsposten. Nu har vi ju inte sådär jättebra statistik på virkespriser i Sverige, men känslan är att de har väl sjunkit svagt men inte sådär jättemycket. Nej, alltså vi har ju sett en stark utveckling här över att priserna och råvarukostnaderna har ökat kraftigt under en lång tid, även efterhand som efterfrågan har varit vikande så att säga. Visst, det har kommit vissa nyheter som vi har hört om stabilisera eller liksom minskade priser, men jag tror snarare att det är en stabilisering på en relativt hög kostnadsnivå. Sen är det väl kanske inte min sak att spekulera i vad kommer det här röra sig någonstans framöver eller inte, men i dagsläget så är det ett oerhört stort orosmoment bland svenska skogsindustribolag. Alltså hur ska vi kunna fortsätta producera om det är så att för varje vara vi producerar, ja men då går vi i princip back för att kostnadsläget är för högt. Det kan ju fungera under en period och det kan finnas långsiktiga eller mellanlångsiktiga anledningar till det, men hur hållbart är det i längden så att säga. Och det är för att återkomma till inledningen av diskussionen här, det är också därför vi ser de här åtgärderna för att justera sin produktion. Man tjänar inga pengar i dagsläget på att producera, därför försöker man anpassa sin verksamhet helt enkelt. Hur hård konkurrens har den svenska skogsindustrin från vilka alternativa virkesköpare finns det så att säga? Ja, du tänkte ur ett europeiskt perspektiv om konkurrensen fanns där eller? Men det finns ju vissa eller flera ingångar på en sån diskussion. Man skulle både kunna prata om vad som hände i Finland efter Rysslands invasion av Ukraina, men man skulle också kunna prata om situationen i Centraleuropa. Och det ena är väl egentligen på massavedssidan och det andra på timmersidan. Men om man börjar med att diskutera Finlands situation, så hade ju de historiskt sett en relativt stor import ifrån Ryssland av råvara. Framförallt kanske björkmassaved.
När Ryssland invaderade Ukraina så blev det sanktioner och de här volymerna stoppades helt enkelt. Många finska massabruk stod därmed i en relativt svår situation med råvarutillgången. Och det har ju i sin tur liksom lett vidare till en relativt pressad situation i Östersjöregionen. Vi ska ha med oss här att Sverige har de senaste 20 åren i princip inte importerat någon som helst råvara från Ryssland överhuvudtaget. Men det är såklart så att om finnarna har svårt att få tag på råvara så kommer ju den här situationen att sprida sig i Östersjöregionen. Så att säga. Vi har fått mer konkurrens om råvaruköpen som sker från Baltikum, inte minst då. Jag tänkte just det, hur skiljer sig Finlands förutsättningar från Sveriges? Ja, men alltså från svenskt håll så brukar vi importera en relativt signifikant del av råvaror från Baltikum etc. Det har tidigare inte Finland gjort. Däremot så ser vi ju nu att det kanske har varit mer aktivitet från Finland i Baltikum efterhand som volymerna från Ryssland har försvunnit så att säga. Däremot så liksom en slutsats jag skulle vilja landa i här kring den initiala frågan är väl också att vi har inte nödvändigtvis sett att det har rört sig några volymer från Sverige till Finland för att täcka de här massavedsunderskottet som Finland har. Vi har inte heller egentligen sett att det har varit svårt att få hit volymerna från Baltikum eller få liksom in de totala volymerna. Och vi har inte heller sett att trots det höga kostnadsläget så har det kanske inte heller ökat avverkningarna i Sverige så att säga. Så att intresset från utländska köpare, om det var det som var din fråga Ulf, in i Sverige så upplever jag inte att det liksom sker något utifrån tryck som åtminstone rör några volymer på massavedsidan, även om det kanske blir en del av en total Östersjöbalans så att säga. Det jag tänkte var väl att om det är ett ansträngt ekonomiskt läge för företagen, råvaran är den största kostnadsposten, vad hindrar från att sänka råvarupriset jättemycket? Liksom, de betalar ju inte höga priser av sitt hjärtas godhet så att säga. Så att, det måste ju finnas något hinder för att minska råvarukostnaden och det är väl att de vill hålla produktionen uppe då. Naturligtvis. Ja, men än så länge så har vi ändå sett att produktionen har varit rätt så stabil. Visst, vi har på sågverkssidan en något lägre produktion, men vi taktar samma nivå i år som förra året. Inte jättedåligt, vi ligger och taktar runt 17,8 miljoner kubikmeter i årstakt jämfört med 18,5 som vi kanske har haft under en period tidigare då. Så vi har ändå relativt stabil produktion både på sågverkssidan och på massa- och papperssidan än så länge. Sen har vi de här produktionsåtgärderna eller varslerna som vi har sett här nu då, som kanske kommer förändra den bilden något. Och sen ska vi väl ha med oss då att när vi har haft den här stabila produktionsnivån och ändå det höga kostnadsläget, men det har inte faktiskt lett till några ökade avverkningar i Sverige. Snarare tvärtom, vi ligger och taktar något lägre på avverkningarna trots det här liksom höga kostnadsläget. Så det är väl det som är, men det är utbud och efterfrågan helt enkelt som driver de svenska situationen också. Men ligger någonting i att den här råvarubristen på kontinenten efter tidigare hög avverkning, att det är granbarkborren som är orsaken? Men jag tror inte heller, alltså jag vill inte sätta likhetstecken mellan den finska råvarusituationen och den svenska kostnadsläget. Jag tror inte heller jag egentligen vill sätta likhetstecken mellan på sågtimmersidan mellan den centraleuropeiska situationen och kostnadsläget i Sverige heller. Men det är ju absolut så att de har ett väldigt, väldigt ansträngt läge i Centraleuropa. Och då ska vi ha med oss att vi pratar i Sverige om att vi har haft ansträngda granbarkborreangrepp och liknande. Men de nivåerna vi ser och har sett i Sverige, men de är ju vad Tyskland såg i inledningen av deras jättestora problem. Då. Runt 2018 så låg de och taktade på den nivån som vi har sett som problematisk hos oss. Sen hade de ett jättevarmt och jättetorrt år och skadenivåerna har liksom vida överstigit normala avverkningsnivåer. Så de har ju under en period avverkat mera grantimmer för att liksom hantera deras angreppssituation. Men nu har angreppen minskat, men vi ser också att avverkningarna minskar för att de har helt enkelt färre eller mindre gran tillgängligt att avverka. Och vi ser egentligen en liknande situation som i Sverige. Vi ser att efterfrågan är relativt låg. Deras produktion
minskar. Kanske inte liksom katastrofalt, men den är lägre. Men deras råvarukostnader, de bara fortsätter att stiga. Så vi ser ju att priserna på grantimmer av god kvalitet, alltså inte skadat timmer, ja, men de är ju högre nu än vad de har varit under hela pandemin eller under den senaste 10-årsperioden. Så det är en ansträngd situation i Centraleuropa också. Jag funderar lite kring om man har brist på sågtimmer i Centraleuropa. Svenska avverkningarna har ju som du säger minskat successivt år från år. Att det där kunde liksom hjälpa till att motverka en minskad efterfrågan. Att utbudet sjönk lika mycket som efterfrågan, och då skulle priserna kunna bibehållas. Liksom. Mm. Ja, men jag tittar egentligen på den här frågan mer utifrån ett perspektiv av trävarorna och priset på trävarorna. Där har vi ju sett att de höga råvarukostnaderna i Tyskland är ju egentligen någonting som har räddat svenska sågverk. För hade de haft en låg råvarukostnad, då skulle vi sett att de globala eller de europeiska trävarupriserna skulle ha sjunkit väldigt mycket mer än vad de faktiskt har gjort. Då hade svenska sågverk gått på knäna på riktigt. Men nu är det så att de tyska sågverken, de har egentligen en minst lika prekär situation, ännu svårare. Tyska sågverksbranschorganisationen har varit ute och uppmanat skogsägare, men se till att avverka lite nu, annars så går det dåligt för våran bransch. Så att, ja. Det är helt enkelt en förändrad bild vi ser. Alltså om vi tittar på den globala situationen och tillgången på trävaror, ja, men den ser annorlunda ut nu, och det kommer vara svårare att hitta de här bra regionerna för vart ska vi kunna bidra med liksom hållbara byggmaterial helt enkelt framöver. En liten detaljfråga bara, både för mig och kanske för lyssnarna. Sverige har en sågverksproduktion på 18 miljoner ungefär. Hur stor är Tysklands sågverksproduktion? Ja, alltså vi brukar ju stolt säga att vi är världens tredje största trävaruexportör i Sverige efter Kanada och Ryssland. Det vi brukar glömma bort är ju att säga att tyskarna är ju faktiskt större producenter än vad vi är. Ja. Men det är ju väldigt mycket större hemmamarknad för dem. Precis, så att de har ju väldigt mycket större marknad hemma, och därför blir de inte lika stora exportörer. Men de landar ju på om det är 4:e eller 5:e plats, tyskarna helt enkelt. Nu minns jag inte exakt vad deras produktion ligger på, men de ligger ju och taktar någonstans runt 20 plus. Så några miljoner till jämfört med svensk produktion så att säga, men hemmamarknaden är så pass mycket större. Men vi ska ju trots det ha med oss att Tyskland är alltså större producenter än oss, men Tyskland är fortfarande inom Europa en av våra största marknader. Så trots att de är så stora producenter själva, så vill de fortfarande köpa trävaror från Sverige för att det är rätt kvalitet, rätt sortiment etc. Så att det är ju en stor dynamik i marknaden helt enkelt. Men tänk på den ryska skogsindustrin. Hur påverkas den av EUs handelsrestriktioner? Ja, alltså det har ju blivit svårare och svårare att få tillförlitlig information vad som händer i Ryssland. De var väldigt snabba med att sluta publicera sina egna handelsstatistik. Vi har tittat en del på deras egna produktionsstatistik, men man börjar inse rätt så snabbt att det här stämmer nog inte riktigt. Så att det är svårt att få konkreta liksom down to earth siffror på det. Men vi kan konstatera att deras skogsindustri har blivit starkt påverkat. Deras trävaruproduktion har minskat tydligt. En stor oro vi hade var att när de inte kan exportera trävaror ner till Europa, då skulle de istället bara skifta om det och skicka det till Kina istället. Men det har vi inte sett överhuvudtaget, utan här är det helt enkelt så att den ryska industrin har helt enkelt minskat motsvarande. Så vi taktar kanske minus 30% på trävaruproduktionen. Kan delvis bero på sanktionerna och marknadsförändringen. Men det har också nog mycket att göra med brist på reservdelar till avverkningssektorn skulle jag säga. Alltså de får inte reservdelar till sina... Ligger en död hand över deras marknad nu? Eller vad? Ja, absolut. Framförallt på skogssidan. Där är väl det jag upplevt har varit den stora problematiken. Och det diskuterades ett tag. Ja, men de kan köpa piratkopierade reservdelar från Kina och liknande. Men i praktiken så verkar det inte ha fungerat. Sen ska vi säga, du nämnde död hand, men vi pratar en minskning om 30% kanske, åtminstone på trävarusidan. Vi pratar inte om en totalt slutad aktivitet så att säga, utan men egentligen sen start så har vi sett den här minskningen och den verkar hålla i sig.
Ja, för en fundering är ju att när den geopolitiska oron förhoppningsvis lägger sig en smula med Gaza har vi haft nu på sistone, men framförallt då kriget i Ukraina som har påverkat råvaruflödena. När det lägger sig så kommer det finnas en behov av återuppbyggnad samtidigt som då kanske också de ryska varorna kommer tillbaka på marknaden. Men kan man vänta sig att ryssarna är på banan direkt så att säga, eller är det de har nog inte möjlighet att vara på banan direkt, utan här är det som sagt vad det är deras avverkningssektor som är kanske hårdast drabbat här. Det kommer inte vara jättelätt att snabbt för dem åtgärda det. Sen handlar det också då om att de ska bygga upp sina handelsrelationer igen. Då är frågan hur snabbt lyckas de att få rätt handelsrelationer med väst igen. Sen ska man väl inte vara naiv heller, utan det kanske är så att det i praktiken liksom är sanktionen uppe och det finns ett fredsavtal eller liknande, att någon kommer att handla med Ryssland. Men oavsett så kommer liksom logistiken för att få det att börja rulla igen, men det kommer vara rätt så trögrörligt. Det kan man väl konstatera. Tänk på byggandet. Alltså, byggandet går trögt i Sverige, men inte bara i Sverige utan även EU och i Nordamerika. Varför och vad är det som man kan göra för att få upp farten igen? Ja, men för svensk del så vi har ju haft det förhöjda rotavdraget och det kanske gav en viss effekt, men vi ser ju på trävarusidan, så förra året så var vi ju nere och taktade på leveranser som vi inte har sett sedan 90-talskrisen eller i nivå med 90-talskrisen. I år så ser vi att vi taktar kanske lite bättre, men om vi summerar hur våren har sett ut och hur, liksom, year to date eller hittills i år då, så ligger vi fortfarande och taktar bland de absolut sämsta leveranserna vi har sett de senaste 20 åren. Så kanske hade man hoppats att åtminstone det här förhöjda rotavdraget skulle finnas kvar. Det kanske hade varit en del. Frågan är om det hade varit tillräckligt. Det var kanske inte tillräckligt än så länge idag. Men sen kan vi också fundera över att återigen, det handlar om psykologi. Det handlar om oro. Det är egentligen det som liksom är den springande punkten. Och sen ska vi också ha med oss att vi har haft sänkta räntor nu, men även om vi taktar på de här nivåerna så är de fortfarande väldigt mycket högre än när vi hade en nollräntesituation så att säga. Det är en annan finansieringssituation för hushåll och konsumenter. Och här kanske vi behöver hitta sätt att överbrygga det, eller kanske är det beroende av produktivitetsökningar i byggsektorn eller liknande. Jo, de sötebrödsdagarna är väl över när man ligger på nollränta. Men finns det någon indikation på att höjda rotavdraget faktiskt har haft effekt? Ja, men vi har ju sett, alltså om vi tittar på andra aktörer och så har ju de uttryckt sig väldigt positivt ifrån byggsektorns sida och sett att det liksom gett bra effekter där. Vi har sett en viss ökning på trävaruleveranserna också, men de är fortfarande inte alls i nivå med vad vi hade förväntat oss, utan när vi stod i mars-april så var mina förväntningar på våren rätt så goda, riktigt starka. Och efterhand så liksom våren gick och så började man inse att det blev inte riktigt så bra som vi hade förväntat oss. Och det är ju liksom också den situationen som har drivit in efter sommaren här och skapat lite av den här uppgivenheten som vi kanske hör inom branschen nu. Man hade kanske hoppats på en förbättring. Det kanske blev lite bättre, men det var inte alls i närheten av den återhämtningen man hade trott. Nu ser vi den här uppgivenheten lite nu som men när ska vi se en vändning då? Om den inte kommer i våras, vad är det för trigger vi väntar på och ingen riktigt vet vad det är för någonting så att säga. Ja, för vad är er största, viktigaste fråga inom skogsindustrierna idag? Ja, men nu pratar vi mycket om kostnadsläge och bygg och efterfrågan och sådär. Men alltså den viktigaste frågan för oss är ju egentligen kanske kring tryggheten på råvarutillgången. Alltså det finns ju väldigt många politiska beslut eller andra saker i samhället idag som gör att det skapas en osäkerhet kring, ska vi få fortsätta bruka våra skogar på ett hållbart sätt? På ett sätt som vi upplever är liksom att skapa en hållbar framtid för oss själva och våra barn och barnbarn, där vi kan skapa ett samhälle som liksom blir hållbart helt enkelt. Eller ska vi behöva anpassa oss på andra förutsättningar så att säga. Och just den här osäkerheten kring vad vi kan förvänta oss där, den är skadlig.
Samma sak som med tullarna. Ja, men tullarna mot USA var inte det stora problemet, utan det stora problemet var oron. Vi behöver ett samlat grepp kring vad kan vi förvänta oss och hur ska det här se ut. Och det är ju också någonting som liksom ytterligare, tror jag, förstärker krisen och situationen här just nu. Vi har en jätteansträngd situation. Vi har höga kostnader. Vi har en begränsad efterfrågan. Det är läget här och nu. Men vad kan vi förvänta oss om 1 år eller 2 år då? Ja, den här osäkerheten kring hur vi ska bruka svenska skogar. Ja, men det är självklart en del i den här osäkerheten och någonting som liksom gör att man känner att man behöver anpassa sig på längre sikt än bara här och nu. Så att. Artskyddsförordningen, vad tänker du där på osäkerhet? Ja, nej, men det är väl kanske inte mitt område att gå in på detaljerna kring de politiska delarna här, utan jag skulle säga att generellt sett så behöver vi liksom ha ett samlat grepp kring förutsättningarna. Och sen kan man ju spekulera kring varför har vi sett en så pass begränsad råvarutillgång under senaste året här, trots att kostnaderna eller priserna i skogen har varit höga. Ja, men det finns ju många faktorer som har påverkat det. En annan faktor som vi inte alls har nämnt men som vi påverkar Sverige ganska specifikt är ju kronkursen som på något märkligt sätt har stärkts. Hur stor är skillnaden? Hur stor är det, enbart den skillnaden, kronan mot euro och dollar? Nu har jag ingen procentsats i huvudet där, men vi hade ju 1 år och lite tillbaka en period när vi hade en försvagning av den svenska kronan, vilket ju blir positivt för svenska exporterande företag, för man får mer betalt så att säga. Och nu har vi en situation där vi fortfarande har en stärkning av kronan gentemot många viktiga valutor, alltså både dollarn och euron och pundet etc. Och det är ju så här många saker som samlas på en gång här som försämrar situationen just nu. Ja, men vi har valutan som stärks och vi har tullarna och vi har liksom en låg efterfrågan som liksom skapar ett tryck här och nu. Sen ska vi ha med oss att även om kronan har stärkts väldigt mycket senaste halvåret och lite till, ja, men då är vi ju fortfarande på en nivå som kanske inte är tillbaka på den nivån som vi hade innan den här försvagningssituationen. Så kanske är det så, om vi ska förvänta oss att vi kommer tillbaka till ett medelvärde, ja, men då har vi kanske lite kronstärkning kvar som vi behöver överleva. Så här handlar det väl mer om en timingfråga, att timingen är jättedålig för det just nu. Skogsindustrierna kommer med regelbundna intervallen med en marknadsrapport. Där ni åtminstone skriver lite hoppfullt mot slutet att svensk skogsindustri är väl positionerad globalt för att kunna möta en ökad framtida efterfrågan. Och det kanske inte pratar så mycket om i Sverige, positionering globalt. Hur ser det ut egentligen? Vad händer just nu på andra producentmarknader? Sydamerika, Nordamerika, Asien. Och vilken utveckling kan man förvänta sig framåt? Du nämnde till exempel att Kina har investerat i ökad kapacitet. Kan det på sikt vara ett hot mot den svenska industrin? Ja, men det är min favoritkäpphäst det här, att liksom, om vi tittar bortanför nuvarande konjunkturläge, nu är det jättetufft, jättesvårt, jättejobbigt, men tittar vi bortanför det, vi vet inte exakt när det börjar, men någonstans mellan 5-20 år, det vi kallar för medellång sikt, ja, men då ser det å andra sidan sett väldigt hoppfullt och väldigt positivt ut. Vi ser att efterfrågan på skogsindustrimaterial eller produkter från skogen, ja, men den ökar och kan förväntas öka. Däremot så ser vi att många andra tidigare starka nationer, ja, men de har snarare försämrade förutsättningar. Om vi pratar på trävarusidan så är den här bilden väldigt, väldigt tydlig. Blir lite mer komplex på massa- och papperssidan, men utifrån ett trävaruperspektiv så ser vi efterfrågan öka från Europa, efterfrågan öka från USA. De har byggt för lite, behöver bygga mer. Världens största trävaruexportör, Kanada, brukade takta runt 30 miljoner kubikmeter, är nu nere på 25. Ryssland brukade takta på 30 miljoner kubikmeter, är nu nere på säg 20 då. Och sen har vi Sverige på 3:e plats. Sen har vi liksom situationen i Centraleuropa. 4:e största trävaruexportören, men det var Tyskland. Det är de som har jättestora granbarkborreproblem. Och sen har vi Österrike och Tjeckien där också. Finland kommer in på en 5:e plats på liksom den här topplistan.
ska efterfrågan på trävaror öka? Vart ska utbudet komma ifrån? Ja, men det finns inte jättemånga bra svar på det. Ett svar är sydöstra USA. Där har det ökat utbudet rätt så kraftigt under en period. Och det finns potential att öka en hel del till. Men kanske inte tillräckligt för att möta ens deras egna inhemska efterfrågan. Kanske inte ens heller då om det är så att de vill importera mindre från Kanada. Och sen har vi ju egentligen då, vill vi sätta hela världen i knät på Ryssland som är liksom ett av de länder där det finns en biologisk tillgång att öka avverkningen och öka tillgången på trävarorna. Men det kanske är någonting vi vill undvika. Ja, vart ska vi vända oss i världen då? Ja, men någonstans så landar vi i att de som ändå har bäst förutsättningar, men det är vi i Norden, det är Sverige och det är Finland som har bäst förutsättningar att möta en ökande efterfrågan. Men förstår alla det? Nej, jag vet inte. Jag tänker att det här är en del av att förklara det och lyfta det här. Att förutsättningarna ser bra ut på sikt så att säga. Och det tror jag alla är överens om eller har en insikt om inom branschen så att säga. Sen handlar det om att lyfta den utanför branschen så gott vi kan och att alla ska förstå liksom förutsättningarna. Men ett viktigt tillägg här innan vi liksom tar frågan vidare är ju att trots att vi säger att vi har några av de bästa förutsättningarna globalt sett 5-20 år, så är det fortfarande så att där vi tittar på den här perioden är att vi har de bästa förutsättningarna att bibehålla den produktionen vi har i dagsläget. Vi har inte några jättebra förutsättningar att under den här perioden öka vår avverkning eller öka vår sågverksproduktion på grund av åldersklassfördelningar i skogen etc. så som det råkar falla sig här just nu. Och sen kommer vi då tillbaka till den här skogsindustriernas viktigaste fråga och den stora oron. Men vad ska vi göra med den svenska skogen och hur ska vi förbruka den etc. Men jag tycker att det är viktigt att vi vågar vara en del av att liksom försöka erbjuda hållbara byggmaterial till liksom den globala efterfrågan eller det globala behovet. Eller om vi liksom bara tittar lite närmare, tittar på Europa och den europeiska marknaden. Här kommer finnas ett ökat behov av trävaror. Tyskarna och centraleuropeerna kommer ha svårare att möta det. Ja, men kanske behöver vi i Nordeuropa steppa upp och liksom ta vårt ansvar här också. Vi pratar om hållbarhetsfrågor, vi pratar om en stark miljörörelse i Sverige som verkligen inte tycker att man ska öka uttagen i skogen. Samtidigt som du säger då att Sverige har en väldigt bra position. Mm. Så hur är det kompatibelt? Men det tror jag, och jag tror att det vi förordar här handlar ju inte om att kanske på något sätt förändra svensk skogs till att avverka mer, utan det handlar om att fortsätta bruka svenska skogar på ett hållbart sätt. Och här har vi liksom haft en förändring de senaste 30 åren där vi har liksom förändrat svensk skogsbruk. Vi har ett nytt modernt skogsbruk som tar miljöhänsyn. Både i det specifika och i det generella. Och det handlar ju om att kanske göra det successivt lite bättre. Det är ingen som säger att vi är perfekta på det i dagsläget, utan här finns det fortfarande förbättringar att göra. Och jag tror att det finns jättebra sätt att liksom fortsätta på det här och ha en stor hänsyn både till liksom miljön, det sociala och liksom produktionsmålen också. Tack så mycket. Tack Christian Nilsson, Skogsindustrierna, Ulf Aronsson. Vi heter Cecilia Adolfsson. Tack så mycket. Tack. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.